Han brukar säga juni. Juni. Huvudsaken är att man vet vad man pratar med. Ja. Aprilia, men det var det var fint, ja. Och sen Aprilia. Utan Maja och Aprilia. Augusta. Och juli. September. Tycker du att det var påstå i standen där inne? Jag är jättenöjd. Hur gör man med kjolarna? Vi har ju inte mycket plats nu i sommar. Men Nej, de kommer liksom hela dagen och värmarna. nej, det är bara snart i början. Jajamän! Jag vet inte, jag har inte varit med. Jag känner 2 veckor i rad. 2 veckor. Det kommer, alltså, jag kan ta morgon och så får jag in i den. Nu har jag varit med länge. Jag vägrade göra en bockvila. Det är ju hur bra som helst, Kristin! Jättefin ridning!